Olof Palme väckte under sin tid starka känslor. Han påverkar också oss igen idag. Hos det borgerliga Sverige har han oftast kallats för hycklare. Men man kan fråga sig varför. Om han nu försvarade landet på det sätt som han var övertygad om var det bästa, varför ska han då fördömas? Palme har blivit lite som Sveriges Ronald Reagan, fast som vänsterpolitiker. Han beskrivs ömsom som hjälte och ömsom som buse. Och sen tillskrivs han alla möjliga egenskaper som han förmodligen kanske inte hade och som han själv kanske inte skulle känna igen. Så för vårt kollektiva minnes skull, för vår egen skull, är det viktigt att försöka förstå vem var Olof Palme och vad gjorde han. Och det är därför som vi har velat anordna detta seminarium. Och ni är mycket hjärtligt välkomna hit. Och nu ska jag lämna över ordet till PM Nilsson som är kvällens moderator. Tack. Tusen tack och tack för den introduktionen, Stefan. Jag heter PM Nilsson, jobbar nu på Bonniers huvudkontor. Var tidigare i nästan 10 år chef för Expressens ledarredaktion. Ja, det ska bli intressant att se om vi kan begå denna kärlekskupp från höger eller i alla fall se om vi kan utifrån borgerliga utgångspunkter förstå Palme på ett annat sätt. Och till vår hjälp så har vi Mats Johansson där. Du var tidigare politisk chefredaktör för Svenska Dagbladet, bland annat vd för det här huset, Timbro, på 90-talet, korrespondent i Washington. Och är sedan 06 moderat riksdagsledamot och sedan 2010 ledamot av utrikesutskottet och krigsdelegationen och suppleant i konstitutionsutskottet. Mikael Holmström här i mitten, han är då för alla här tror jag en bekant ansikte från Svenska Dagbladet där han är säkerhetspolitisk reporter. Och han gav förra året ut den ganska omvälvande boken Den dolda alliansen, Sveriges hemliga NATO-förbindelser. Är det den? Just det, förlåt. Jag sköter det. Ja. Och den har tilldelats en mängd priser, bland annat Guldspaden. Och Holmström är också ordinarie ledamot i Krigsvetenskapsakademin och Kungliga Örlogsmannasällskapet. Och sånt tycker vi gamla sergeanter i marinen är jättefint. Och sen har vi Ulf Bjerreld som är professor i statsvetenskap vid Lunds universitet. Göteborgs universitet. Förlåt, ja, Göteborgs universitet. Du börjar på det här. Ja, jag är från Lund. Så att jag. Och du har gjort ohyggligt mycket. Men i detta sammanhanget så är din roll som chef för det ganska stora och omfattande forskningsprogrammet Sverige under kalla kriget det mest väsentliga. Och då gav ni ut den. Skulle vilja börja med att fråga panelen om Palme var en patriot. Mats. Svar ja. Anledningen till att jag tänker efter är dels att det är sent på dagen och dels att han var i många saker. Och en av dem var att han var patriot vad avser dagens ämne. Så att, man studerar Palmes personliga historia och jag har gjort det från 1950 och framåt ungefär. Så han hann ju inta många olika positioner. Det är ju ingen tillfällighet att vi vågar oss ut i en snöstorm idag och kommer hit och lokalen är full för att diskutera en man som dock har varit död sedan 17 februari 1986. Det betyder att under sin aktiva gärning så hann han ju täcka in väldigt många områden som engagerar oss fortfarande. Det är ju inte bara för att vi har gått och sett de här aktuella filmerna som vi är intresserade av honom som politiker, utan det är ju för att han betyder någonting, påverkade sin tid. Och har jag sett på det? Det kanske går ännu bättre om det står på grönt också. Jag har svårt för det där med rätt. Palme var patriot, ja. Men han var många andra saker också. Och jag kommer tillbaka till det. Belysa hans resa från 1950 fram till 86. Ja. En borgerlig utgångspunkt är ett väldigt flummigt begrepp. Men det finns ju ändå förståelse om vad det är för någonting. Var han en patriot
även om man står på den sidan? Nej, men alltså han bevisade ju sin tro på det demokratiska Sverige på många olika sätt. Men ett av dem var ju i sin roll som antikommunist när han grundade IB till exempel. Det var ju visserligen en utomlaglig till att börja med och sen olaglig verksamhet. Jag ska återkomma till antikommunismen. Om vi säger, Mikael, var han patriot enligt dig? Ja, alltså det är intressant. Jag har ju skrivit den här boken, handlar om efterkrigstiden och kalla kriget, och det är ju ingen bok om Olof Palme, men han finns ju med på omslaget, och han är efter alla andra är han den person som nämns på flest ställen, 45 gånger. Och av de 45 gångerna så handlar en tredjedel om det hemliga västsamarbetet. Har han på högtalaren? Nej. Jo, det har jag. Den står på. Så. Mm. Snäpp till. Ja, han var patriot, och en del av den patriotismen var ju de hemliga västkontakterna som han, och det kan vi gå in på senare, men han var ju redan tidigt var han ju, han gjorde sin värnplikt 45, han i ett kavalleriförband som heter underrättelseförband, han avancerade, fick ju tjänst i Försvarsmaktens underrättelsetjänst och var ju där faktiskt samtidigt som han ett år samtidigt som han arbetade för Tage Erlander, för statsministern, och var väldigt angelägen att ge sig in i en militär karriär och försökte ju arbeta för militärattachén i Paris 51, var ju där NATO hade sitt högkvarter på den tiden. Så att han hade en han var en paradoxal politiker, han hade en dold patriotisk sida som han inte gjorde så mycket för att visa. Mm. Ulf? Ja, visst var Olof Palme patriot. Jag vet inte om han dolde den så mycket. Han dolde ju aldrig sin kärlek till Sverige, det land som han såg som det kanske mest moderna, det mest frihetliga och det mest jämlika landet i hela världen. Om vi nu visar våra böcker så är det kanske ingen slump på att slutprodukten och det forskningsprogrammet Sverige under kalla kriget har titeln Sveriges säkerhet och världens fred, med en bild av Olof Palme och Tage Erlander på omslaget. Det som gör Olof Palme till en så kontroversiell och tydlig politiker i de här sammanhangen, det är ju att han försökte kombinera sin patriotism med en internationell solidaritet. Och det är det som jag, enligt min uppfattning, såg i den svenska neutralitetspolitiken och den aktiva utrikespolitiken. Ett försök att kombinera ett värnande av Sveriges säkerhetspolitiska intresse, strikt realistisk svensk synvinkel, med en solidaritet och en gemensam säkerhet. Om man sen lyckades i det är en annan historia. Men att ambitionen fanns där och att den delvis vilade på patriotisk grund, det tycker jag är självklart. Ja, han var en god patriot, kan jag säga då. Då undrar jag, var han en försvarsvän, Ulf? Ja och nej. Han var försvarsvän i det att han tyckte att Sverige skulle ha ett starkt försvar och att Sverige skulle samverka med västmakterna, och men inte offentligt. Det var han en försvarsvän. Men han litade ju inte på militärens ideologiska halt, så att säga. Han trodde att militären inte skulle se det han själv tyckte var så tydligt, att man kunde kombinera en stark västorienterad försvarspolitik med en aktiv utrikespolitik som flera gånger förde Sverige på kollisionskurs med USA. Och eftersom han då trodde att i en del av sammanhang att militären inte skulle kunna se detta och därför inte heller lita på den förda politiken, så fanns det en skepsis mot militären från hans sida, sa jag. Men vad gäller så här, anslag till försvaret och så, kan man kalla honom i efterhand för en försvarsvän? Sverige hade väl under Olof Palmes tid, var väl Sverige världens fjärde starkaste militärmakt. Om man ser till antal pengar som satsas per capita efter USA, Sovjetunionen och Israel. Så att, ja visst kan man väl säga att man kan alltid göra mera. Men utifrån den sifferexemplet säga att han inte ville satsa på försvaret, det tycker jag faller på sin egen orimlighet. Det där att han inte litar på militären, det undrar jag vad det finns för belägg för det. Ingvar Carlsson säger i min bok att han aldrig någonsin hörde att Erlander eller Palme ansåg att ÖB hade gått bakom ryggen på regeringen. Däremot var ju Palme, precis som Bildt, hade ju kunskaper, han hade ju kontakter inne i, och de kan kanske inte namnges än, men jag har ju pratat med en av dem som han då och då ringde inne i högkvarteret för att höra om vad som var på gång och så. Men det var inte fråga om någon misstro. Och, det beror på vad man menar med misstro också, så att säga. Misstro med avseende på vad.
han, enligt min uppfattning, så var han orolig för att militären skulle spela ett eget spel med västmakterna i landets intresse, eftersom de inte litade på den förda politiken. Ja, då har jag har helt motsatt uppfattning. Allting som militärerna gjorde var sanktionerat av statsministern i tysthet. Man gjorde ingenting. Det finns ingenting som tyder på att våra hemliga NATO-kontakter skulle gå, att man skulle gått bakom ryggen på regeringen. Det finns inget tecken på det. Utan, däremot var det inget man ville erkänna offentligt. Men det passar ju bra i en mytbildning att det fanns den här motsättningen. Men var han försvarsvän enligt dig? Ja, för sen ställdes ju, från och med 68 så ställdes ju, alltså försvaret har ju fram till 1968 en automatisk anslagsökning beroende på att teknikutveckling kostar pengar. 68 så beslutar man ju då att man ska, att det räcker nu och att man ska satsa mer på bostadsbyggande och annat. Och då tar man då av försvaret. Men man ska ju komma ihåg att Palme, trots en del, det var ju en del kritik för offentligen, men man var ju överens med borgerligheten om hela JAS-projektet. Det är ju ett jätteprojekt som startas 82 och som socialdemokratin fortsätter, och som Ulf säger här, det finns väl inget, Sverige hade ju ett starkare försvar än vad många NATO-länder hade. Det var ju, Sverige bestod av ett enormt militärunderställt komplex där fackföreningsrörelse, försvarsindustri och socialdemokrati var ju en järntriangel. Mats? Ja, tillbaks till detta att han var många saker samtidigt. Man sätter in honom i tidens sammanhang. Han hade ju väldigt svår uppgift, men han hade en huvuduppgift. Och det var ju att hålla ihop partiet. Så var ju utsatt för ett enorma centrifugalkrafter från vänster. Vi hade hela studentrevolten. Han kanske tänkte som studenterna på kårhuset när han gick dit 68 på Holländargatan. Och kände igen upproret hos de här studenterna som ockuperade sitt eget kårhus, vilket kan tyckas lite fjantigt i efterhand. Men han tänkte ju inte som de med avseende på ideologi. Marxism-leninismen hade han ju aldrig någon flört med. Han flörtade med en del av de ledare som hävdade i tredje världen att de var marxist-leninister. Men när det gällde att bekämpa den svenska vänstern så hade han ju dels å ena sidan... Jag ska återkomma alldeles strax. IB och å andra sidan... Men om vi tar hans roll som... En retorik, vad det här skulle landa. Ja, som försvars... Retoriken som han använde gav ju utrymme för både att vara försvarsvän och att tala med fredshetsarna, som han kallade de som var för fredsrörelsen på 50-talet. Han skrev ju en... Men så här Mats, när åren har gått och chocken över att man la ner jagarvapnet har lagt sig och sådär. Kan du se honom som en klassisk svensk försvarsvän då? Eller är han fortfarande en dissonans? Jag tror just när det gäller muttrar och skruvar i försvaret, det delegerade han till vilka då? Stig Synnergren, Sven Andersson, Anders Thunborg. Det var inga fredshetsare. Det var folk som visste hur man skötte försvarspolitiken. Mm. Jag kan väl bara säga, 84 på partikongressen var ju fredsrörelsen väldigt stark i partiet, och sa Palme, tror man inte att vi har förmåga att värna vårt territorium också med militära medel, kan inte heller neutralitetspolitiken fullföljas. Det är ganska tydliga besked. Då Mats, hans antikommunism, ja. Hur viktig var den för att förstå hans gärning? Ja, den är ju, det är den som är biten av honom som är mindre omtalad. För att det vi fortfarande kommer ihåg i modern tid från 80-talet och framåt, det är ju liksom vänsterns Palme. Va? Jag menar att det är viktigt att se till helheten, och man också ska förstå den tiden. Att, återigen, retoriken var ett vapen. Och sen var realpolitiken var ett annat vapen. När han skrev sin rapport ifrån studentkongressen i Prag 1950 och talade om de kommunistiska framstegen i studentvärlden. Det är en väldigt livfull beskrivning av hur kommunisterna dominerar. Särskilt den nordkoreanska generalen som är uppe i talarstolen på studentkongressen i Prag. Den rapporten skrev han ju för Sveriges förenade studentkårer. Och jag hittade den där 1981 och skrev om den i Svenska Dagbladet. Den finns uppkopierad här i några exemplar. Det är ju en väldigt tydlig inriktning i den artikeln.
Här gällde att bekämpa kommunismen worldwide. Och han gjorde det som det påstås. Jag har inte någon egen forskning till stöd för detta, med stöd ifrån CIA-pengar i ett internationellt projekt. Det som var grunden för svensk biståndspolitik, proposition 100 1962, skrev ju Olof Palme tillsammans med Gunnar Myrdal. Och läser man förarbetena så finns det ju en väldigt tydlig antikommunistisk tanke där. Vi måste i den rika västvärlden ge tredje världen, uländerna, pengar, annars blir de kommunister allihopa. Det går att hitta sådana citat. Jag har gjort en rapport för på 80-talet om detta. Så att grunderna för svensk biståndspolitik är också då just denna insikt om att det finns en kamp, en global kamp mellan framtidens läror. Och då gällde det att använda den demokratiska socialismen för att bekämpa kommunismen. Sen hände ju någonting i resan, i hans resa. Slutet på 70-tal, början på 80-tal. Va? Där han då, och jag menar ju fortfarande att det är en del av hans dubbelhet. Att han är fortfarande antikommunist, men kan gulla med Castro och allt det där som vi har i färskare minne. Va? Och det menar jag har att göra med inrikes utrikespolitik. Han var ju en skicklig realpolitiker också, förutom sitt idépolitiska patos. Va? Och förstod ju att här kunde man ju använda tidens tecken och emblem till att bekämpa högern. Eller hur, Lars Tobisson, som sitter här framme? Gösta Bohman skrev ju en bok om detta och angrepp. Det var ett tematiskt angrepp hos Bohman på Palme, just detta att han skulle alltid göra inrikespolitik av utrikesförhållanden. Och det var inte så konstigt på den tiden, om vi kommer ihåg Vietnamdebatt och vad det nu var allt för ihop. Men just det här dubbla tycker jag är så fascinerande. Mm. Och jag vet egentligen inte om det finns någon tipping point där man kan säga att han blev väldigt påverkad av någonting efter valförlusten och innan han återvann makten 82, som just gjorde att alltså det här med att bilda en samarbetskommission med Sovjetunionen, med GRU-agenten Milstein och KGB-agenten Arbatov, var väl ingen höjdpunkt, tycker jag. Om man ska bidra till världsfreden. Vi ska återkomma till 80-talet. Men någonting hände där alltså, som är svårt att belägga. Vad säger du, Ulf? Hur viktig är hans antikommunism för att förstå hans gärning? Orden är viktig för att förstå den självklarhet som Palme kunde agera i, till exempel, inte för att föregå den diskussion som kommer mot i 90-talet, men lägga säkerhetspolitiska förslag som en del menade skulle gynna Sovjetunionen maktstrategiskt. Han kunde komma med den typen av utspel eftersom för honom själv var hans antikommunism så självklar. Möjligen underskattade han att möjligen drog han inte rätt slutsats om hur det uppfattades utifrån, att hans antikommunism inte var lika självklar för opinionen eller för hans politiska motståndare. Läser man Olof Palmes uttalanden, fördömanden av olika dåd under världshistorien, så är de ju lika starka, lika fördömande när det gäller vilket håll de än kommer från, oavsett om det är från ledare från kommunistiska stater eller ledare från kapitalistiska stater. Men för honom tror jag då att han underskattade kanske den uppförsbacke han hade i den här frågan. Om man tittar på hans på 50-talet, finns det någonting som tyder på att hans antikommunism var orsaken till att han gick in och var verksam inom Socialdemokraterna? Jag tror inte det. Jag tror att hans antikommunism var nödvändigt villkor, så att säga, men inte ett tillräckligt villkor. Det var inte antikommunismen som förde honom till socialdemokratin, utan det var andra faktorer som där spelade roll. Men antikommunismen var nödvändig för att det skulle vara möjligt. Mikael? Den 21 augusti 1968 så invaderade Warszawapakten Tjeckoslovakien. Jag var 13 år. Samma kväll anordnade Lunds arbetarkommun och Akademiska föreningen i Lund ett fackeltåg där Olof Palme var huvudtalare på Knerplatsen. Och att han var antikommunist, det var inte svårt att uppfatta den gången. Mm. Men sen håller jag med Mats om att vad händer med Palme någon gång 79-80 i opposition, och när han kommer tillbaka 82, då jag har ju skrivit att han är paradoxernas politiker, och då den här dubbelheten, den blir ju, då är han nästan i spagat, där man ser den offentliga retoriken och de här
och de här förslagen. Och också hur han då agerar samtidigt i det fördolda. Okej, okay. Så att det ni säger är att han var en hygglig antikommunist i alla fall. I början mer intensiv än i slutet. Och sen så har han som ganska många då gjort bort sig via att hålla på fel kille utomlands. Men alltså man ser på hans bakgrund en överklass, ett överklassbarn från Östermalm, med mamma från Baltikum, kavallerist, underrättelsetjänsten. Och så får man ett politiskt engagemang i ett land där Socialdemokraterna är kanske den främsta och mest effektiva och framförallt största skyddsvallen mot någonting som håller på att hota hela Europa. Är det inte naturligt att en sån person går in i S? Eller har det ingen betydelse? Jag har aldrig funderat över varför man ska gå in i socialdemokratin, så frågan känns ju lite främmande. Jo, men skulle man göra karriär i Sverige och vara en ung man? Ja. Han ville in i det militära. Mm. I andra hand var det diplomatin, vad jag förstår. Mm. Och så får han här chansen då att bli statsministerns handsekreterare. Det är ju en fantastisk möjlighet. Och där tror jag inte han vill bli politiker, utan där växer han, sen växer han in i politikerrollen. Och jag menar, det var ju många borgerliga, vad jag förstår, som aldrig trodde att man skulle få regeringsmakten i Sverige. Socialdemokraterna hade satt vid den fram till 76. Så att, jag menar, ville man göra karriär i Sverige så var det ju en säker häst att satsa på. Palme brann ju också för jämlikhet. Och under hans år i USA så såg han ju den skriande exempel på ojämlikhet som gjorde intryck på honom. Så ska man söka någon form av politiska eller individualpsykologiska mekanismer som för honom till socialdemokratin, så var ju ändå socialdemokratin som antikommunist då den enda möjliga vägen om man ville agera politiskt och slåss för de värden som han trodde på. Å andra sidan så var det då efter att han hade kört runt i den amerikanska södern, så nämndes han ju fortfarande som tänkbar chefredaktör för Svenska Dagbladet. Mm. Och, det stämmer ju inte heller riktigt med bilden. Han skrev ju Svenska Dagbladet flera understreckare också, så att han hade ju visat att han var ett ämne för en karriär även just det. Det känner väl alla till här, men Erlanders reaktion när någon föreslog Palme var ju fan, är han socialdemokrat? Mm. Och det säger väl något om att även de här, Palme lär ju ändå ha varit med i partiet när han blev handsekreterare åt Erlander. Sägs det. Men det är lite oklart där när han kom det partimedlem, vad jag förstår. Det är inte helt utrett. Ja, jag ska droppa den tesen. En annan borgerlig dygd är att i alla fall sedan 80-talet öppna fönstret mot den anglosaxiska världen och introducera nya idéer. Särskilt mot USA och särskilt Moderaterna skulle jag vilja säga har varit en brygga mellan svensk politik och amerikansk politik. Just nu är det väl så där med det. Men hur viktig var den aspekten för att förstå honom i den tiden som han verkade? Hur mycket var han den tidens brygga till frihetens land i väst, Mats? Ja, men USA var ju det moderna projektet. Och det är klart att han tog till sig allt som var progressivt, passade in i hans retorik därifrån. Fast inte så tydligt från början, ju, utan det kom ju senare. Och sen, jag menar, det har ju kontakterna mellan svensk socialdemokrati och det demokratiska partiet, de fanns ju redan under Erlanders tid, så det var ju inget som Palme skapade, utan det fanns ju goda förbindelser mellan amerikansk fackföreningsrörelse och svensk fackföreningsrörelse, och det var väl också de som ledde till att Metall och andra svenska fackförbund hedervärt gjorde insatser i det kalla kriget, smugglade pengar till Finland, kampen mot kommunisterna inom facket. Sen råkade ju Damberg blir avslöjad på Arlanda med pengarna i resväskan. Men även svenska fackföreningsrörelsens insats i Polen, kampen mot diktaturen där. Allt detta fanns ju ganska långt in. Va? Och det var klart att det var många amerikanska kontakter som fanns i det sammanhanget. Bara fråga Ulf, var han den mest amerikanska politikern som vi har haft i Sverige? Ja, i alla fall den mest framstående amerikanska politikern i så fall. Sen blev ju hans relationer till USA väldigt knepiga genom Vietnamkriget, eftersom han blev kanske västvärldens
ledande politiker som var mest framträdande i kritiken mot USAs krigföring. Och det var lite svårt, säkert för honom själv och inte minst för omvärlden, att frikoppla hans så skarpa kritik mot USAs krigföring i Vietnam från hans kärlek till det Amerika som står för modernitet, frihet och i viss utsträckning också jämlikhet. Så att Vietnamkriget skymde en relation som annars kanske hade blomstrat ännu mer. Mm. En effekt av hans lojalitet med USA kanske var då västsamarbetet som du har skrivit om, Mikael. Hur mycket av det var Palmes verk? Alltså det grundlades ju 52 kan man säga, i och med att amerikanerna då la om sin politik mot Sverige. Innan hade man ju tyckt att de här neutralisterna skulle isoleras, men påverkade av britterna. Och det ska man ju komma ihåg att det var ju Norden styrdes av socialdemokrater och Storbritannien styrdes ju ofta av Labour. Så att det fanns ju väldigt täta personkontakter där, och britterna plöjde så att säga vägen där för den amerikanska omsvängningen 52. Den sker under Erlander, och den då som är under Erlander hade hand om mycket av västkontakterna, det är ju Dag Hammarskjöld. Och det är ingen faktiskt som har gjort den kopplingen, att varför börjar Erlander leta efter en handelssekreterare som kan vara internationellt inriktad sommar 1953? Ja, kanske därför att våren 53 har Hammarskjöld utsett generalsekreterare i FN. Och det blir en spekulation från min sida är att det blir Palmes uppgift att bland annat ta hand om de här känsliga västkontakterna och hålla diskussioner med amerikanerna och så vidare när han växer in i det. Han är ju Palme under när Wennerström avstörs som sovjetspion 63, så är det Palme som sköter, som reder ut det här med amerikanerna och så vidare. Och jag tror att Palme är väldigt, växer in i det här. Palme är ju också den som under Erlander, som Erlander säger, var chef för atomeriet, som övervakade svenska försöken att bygga atombomb, ett enormt projekt med 300 tekniker och ett okänt antal personer i industrin. Han var den politiska övervakaren av detta program och var också kärnvapenförespråkare. Sedan någon gång på 60-talets mitt så säger amerikanerna till svenskarna att ja, men ni ska inte hålla på med det där. Atomvapen, det kan vi nog stå för. Det är bättre att ni satsar på ett konventionellt försvar. Men Palme är med hela tiden och understöder det här västsamarbetet. Under Vietnamåren han kritiserar amerikanerna väldigt hårt. Redan den här första demonstrationen där han går i fackeltåg med Nordvietnams Moskva-ambassadör, vilket väcker en enorm uppmärksamhet i USA, så säger han till Birger Elmer, sin god barndoms- eller ungdomskamrat Birger Elmer, som leder den hemliga svenska militära underrättelsetjänsten IB: håll nu för fan amerikanerna på gott humör. Och varje gång det kommer ett politiskt utspel, som det här berömda jultalet, så vi tar Palme i det fördolda, olika åtgärder, säger till ÖB Synnergren, säger till marinchefen Per Rudberg och andra, att håll nu för fan amerikanerna på gott humör. Och man skickar officerare och så vidare för att upprätthålla det som en amerikansk vice utrikesministern Pickering säger i min bok. Upprätthålla det som pågår på kvarterets baksida. Amerikanerna skiljer på det som pågår på kvarterets framsida. Det är den officiella politiken, neutralitetspolitiken, nedrustningsutspelet. På baksidan pågår det liksom det verkliga politiken. Det är det militära underrättelsesamarbetet, kontakterna mellan försvarsmakterna och så vidare. Hur gör man för att hålla amerikanerna på gott humör? Ja, man skickar ju efter jultalet 1972, ni kommer kanske ihåg det där Palme jämförde de amerikanska bombningarna av Hanoi med nazisternas illdåd och förintelseläget och apartheidregimen i Sydafrika. Då, dels så skickar man ju då officerare till USA för att befästa de goda militära banden, och de åker till USA och behandlas som allied officers. De är faktiskt med där och utvecklar taktiken för att bomba Vietnam lite effektivare. Sedan så skickar då... Sedan är då, samtidigt som det här händer då, så är Island vill då... Det är en antiamerikansk våg som går över Västeuropa. Islänningarna vill stänga ner den viktiga Keflaviksbasen som amerikanerna har på Island. Trots då att Island är med i NATO vill man stänga basen. Och då övertygar Palme personligen Islands statsminister om att ha kvar detta. Och
Och Kissinger skriver till Nixon då att det kommer, den svenska framstöten kom väldigt lägligt för oss. Och det här kan ju vara, det finns även belägg, det finns även i annan diplomattrafik från den här tiden att Sverige verkligen agerar för att Island ska ha kvar de här baserna. Så att, och varför då? Jo, därför att på den här basen där flög ju de B-52-plan. Samma som var nere i Vietnam, men samma typ av plan skulle ju flyga från Island över Sverige och bomba den där sovjetiska invasionsflottan som man fruktade skulle komma och hjälpa Sverige. Så att, och det finns väldigt mycket exempel på hur Palme agerar. Och ett exempel som jag inte har med i min bok, men som jag ändå kan nämna, är en vänbok till Jan Eliasson, en socialdemokratisk utrikesminister och diplomaten. Så skriver Ulf Hjertundsson, som var ambassadör i Paris. Jag citerar: Olof Palme berättade för mig 1984, alltså ni kommer ihåg 1984, det är alltså då motsättningen mellan Reagan och Sovjetimperiet är som starkast, och det är fredsdemonstration i Europa mot NATOs missiler och så vidare. Vi lägger ut, Palme har lagt fram de här förslagen om gemensam säkerhet och zoner. Nu har vi åter till ambassadör Hjertundsson. Olof Palme berättade för mig 1984 att när NATO-frågan behandlades i Spanien rått Felipe González, det är den spanska socialistledaren, att gå in för medlemskap. Spanien med sin stora befolkning, långa Atlant- och Medelhavskust är allt för geostrategiskt viktigt för att vara neutralt. Och Palme hade tillagt att ett NATO-medlemskap är bra för demokratiseringen av den svenska militärmakten. Spanska. Förlåt, spanska, förlåt. Freudian slip. Ja, alltså i någon mening så kan man då säga att han hade ett personligt NATO-medlemskap. Så Sverige var inte med, men han var med. Bildt har ju sagt en gång att han är personlig medlem i NATO. Ja, men jag vet inte. Hur gick det under de borgerliga åren? Skötte han det då också, eller inkluderades Fälldin-regeringen? Nej, alltså när Fälldin-regeringen tillträdde 76, det som Marita Ulfskog har kallat en statskupp, då Palme sa inget till Fälldin om det här. Alltså informationen då gick inte från minister till minister, utan det gick från ÖB Stig Synnergren, som ju förut var socialdemokrat. Det var han som förde över det här. Om det var så att man inte ville, att man skämdes för det här, eller också en annan förklaring är ju möjligen att det var så mycket borgerlig splittring att de inte trodde att den här nya regeringen skulle sitta kvar så länge. Så det var ingen idé att informera dem. Det är en annan, dessutom. Det är en annan variant. Men tog samarbetet en politisk paus då i alla fall under de borgerliga åren? Nej, det enda pausen var att de borgerliga, det tog tid innan de insåg mycket som pågick. Alltså bland annat FRA-samarbete och så vidare. Då, det hade ju, fanns ju inga beslut på det. Det var ju bestämt någon gång på början på 50-talet. Utan de hade problem att sätta sig in i det. Det var ju vissa partiledare som kände till det. De borgerliga partiledarna kände till, åtminstone vissa av dem kände till det här västsamarbetet. Men det blev en liten... Och sen så småningom så tog de borgerliga egna initiativ för att förbättra banden till NATO. Bland annat det hemliga sambandsnätet i Danmark och Norge som byggdes upp. Vad är din bild, Ulf, om Palmes roll vad gäller västsamarbetet? Ja, Palme genom sin generation ärvde ju mycket av detta av tidigare regering, så att säga. Och jag har väl i grunden ingen annan bild än Mikael av beskrivning av vad det här gick till. Det är väl två saker som är viktiga. Det ena är att betona verkligen att det här var ju nätverk. Det här var ofta informella beslut. Det här var en praxis. Det var inte så att det fanns någon hemlig plan som skrev ner allt det här som överlämnades under högtidliga och hemliga former vid regeringsskiftet. Och det gjorde ju då att en del visste inte, och några visste något och andra visste mera. Men det andra, vilket jag tycker är viktigt att lyfta det här sammanhanget, det är ju att det här västsamarbetet, det vilade ju på en grundförutsättning, och det var att det skulle vara en reservstrategi. Det vill säga att många av de här åtgärderna skulle ju igångsättas först om Sverige blivit indraget i militära krigshandlingar. Om kriget kom, sa doktrinen, då skulle Sverige först verkligen sträva efter att stå neutralt. Och man misslyckades med detta. Om Sovjetunionen till exempel valde att inte respektera den svenska neutraliteten, då skulle Sverige redan i fredstid ha vidtagit sådana åtgärder som underlättade militärt stöd västerifrån.
Men det var hela det fundamentet var att det var en reservstrategi. Det var ingen av de framträdande svenska politikerna som tänkte sig att om det blev krigsrisk, ja, då skulle vi sätta igång och dra i de här linorna. Sen om man hade kunnat göra detta eller om det här fredstida samverkan var så stark så att det hade fått en egen dynamik i en krigssituation. Att den handlingsfrihet som den här informella samverkan strävade efter att värna, att om den skulle ha funnits i verkligheten eller inte, det vet vi inte. Det är ingenting heller som varken historisk eller statsvetenskaplig forskning kan belägga eller ifrågasätta, för det beror ju på krigets utveckling. Det beror på hur krigsscenen hade utspelat sig i Europa. Hade det legat i Sovjetunionens intresse att kränka den svenska neutraliteten, hade man sannolikt gjort det. Hade det legat i deras intresse att kanske inte göra det, så hade man inte gjort det. Där står vi idag. Vi vet inte vad som hade hänt om kriget hade kommit, men vi vet att den här strategin var tänkt som en reservstrategi och inte som en förstahandsstrategi. Och det var det som också moraliskt, politiskt legitimerade den internt inom socialdemokratin. Problemet med den ur socialdemokratisk synvinkel, det var ju att den måste genomföras i hemlighet. Det är också väldigt viktigt att komma ihåg. Det var inte så att den här samverkan, att man stod i ett val, ska man genomföra det här öppet eller ska vi genomföra den i hemlighet? Det valet fanns inte. Utan valet fanns, ska vi genomföra det här i hemlighet eller ska vi inte genomföra det alls? Och där fanns det ett politiskt moraliskt dilemma. Mm. Ja, det är Ulf redovisar här för den officiella synen och doktrinen så som den nu framförs. Men det finns ju också uppgifter, och min bok har ju kommit efter din, att det finns ju uppgifter att en inre kärna av statsråd, alltså Erlander, Sträng, Palme och några till, insåg att neutraliteten skulle inte fungera. Och jag intervjuade bland annat Sten Andersson, han var ändå partisekreterare och utrikesminister, som pratade om att den skulle vara några timmar. Och uppfattningen bland både Thorvald Stoltenberg, som ju är jämnårig med Palme och som kände honom länge, han säger ju att han inte tror på den här officiella linjen som du redovisar, utan man tror att Sverige så fort som möjligt skulle gå över på västsidan vid ett allmänt krigsutbrott i Europa. Därför det var enda möjligheten att klara sig helskinnad. Därför att om man väntade till att man blev angripen, då skulle det inte finnas någon hjälp kvar att få. Då skulle det vara för sent. Och det här styrks alltså, även en dansk socialdemokrat stöder den här tolkningen. Och det är väldigt intressant. Jag säger inte att jag har rätt, men det finns ju de som gör utsagor som tyder på att man så fort som möjligt. Och också de amerikanska policydokumenten säger ju att redan vid ett allmänt krig i Europa ska amerikanerna agera. Det är inte så att Sverige kan bestämma om man vill gå med i ett krig eller om man inte, utan... Nej. Som Oddvar Nordlin, norske statsministern, säger. Ni hade kastats in i kriget oavsett om ni ville eller inte, precis som Norge 1940. Men man hade inte, det var inte andra världskrigets tidsramar, utan man trodde det kunde hända dagar. Även Torsten Nilsson pratade i privata samtal om någon dag eller högst en vecka. Och som sagt var Sten Andersson, jag tror jag nere på några timmar i boken. Mm. Så länge skulle ju vara neutrala. Mm. Kort kommentar till detta. Alltså... Med all respekt för de källor som du här redovisar, men detta är ju enskilda personers uppfattningar tillfrågade långt i efterhand hur det här skulle ske. Det finns inga skriftliga belägg. Om man läser dagboksanteckningar, om man läser Tage Erlanders fantastiska dagböcker, vilket säkert många av er ger, så ger det en helt annan bild av hur ett sånt här krigsskeende skulle utveckla sig. Där finns det ju väldigt länge en förhoppning och en tilltro till att Sverige skulle kunna klara sig undan det hela. Det finns framför allt ingen automatik i den här samverkan. Det stod inte i Tage Erlanders tankevärld att det här var någonting som skulle igångsättas omedelbart, utan först i en situation där det skulle gynna Sveriges absoluta intresse. Det är möjligt att det bara skulle bli någon timme. Det är möjligt att det skulle bli flera månader. Det är möjligt att det skulle bli några år. Det kan vi inte veta för igen. Det beror på hur kriget skulle gestalta sig. Det är ju ingen här som sagt att det skulle ske med automatik, men handlingsutrymmet var kanske så, var väldigt litet, det jag försöker säga. Mats? Jag kan inte alls lika mycket som herran om det här och den här perioden, och därför har jag läst en artikel av Robert Dahlsjö som sitter här. Polemik med Rolf Ekéus finns på Newsmill, och där har Robert också lagt ut de dokument som är avhemliga nu, och bland annat Erlanders
Det är ju en sak vad som stod i dagböckerna. Kanske det var så att Erlander misstänkte att hans dagböcker kom att publiceras efter hans död. Men i de här noteringarna så får man i alla fall klart för sig att det skedde ju reguljära föredragningar om västsamarbetet för Erlander och andra. Va? Så att, det är ju inte så att... Och sen om man läser Mikaels bok så måste man ju ändå fundera, kunde det pågå en omfattande hemlig planering utan att statsledningen visste om det? Va? Du säger att det var en reservstrategi. Då la man väldigt mycket energi på reservstrategin och inte på huvudstrategin i så fall. Får jag fråga dig, Mats, hur mycket handlingsutrymme tror du att han egentligen hade? Eller Erlander först, 49 och sen Palme. Fanns det en rejäl option för Sverige att sluta hyckla och ansluta sig till de andra demokratierna? Huvudstrategin var väl Skandinaviska försvarsförbundet. Alltså, Sverige skulle försvara sig tillsammans med våra grannar. Va? Ja, och när den huvudstrategin föll så fanns ju bara NATO kvar i verkligheten. I realiteten så att säga. Och då, jag tillhör ju de som tycker att Sverige skulle ha anslutit sig redan då. Va? Men hade det varit möjligt tror du att göra det? Att ansluta sig till NATO? Ja, ja, det hade väl tagit ett regeringssammanträde ungefär. Man kört igenom det där. Det fanns ju ingen stark fredsopinion eller anti-amerikansk opinion i Sverige på den tiden när NATO bildades. Palme själv var ju för svensk medlemskap i EEC och drev den linjen. Det hade väl varit ett naturligt steg att tog man steget in i den politiska alliansen så skulle man ha gjort det i den militära alliansen också. Där var det mer inrikespolitisk hänsyn än realpolitisk övervägning. Om du ser på hur Europasamarbetet såg ut då. Palme hade ju redan då goda internationella kontakter i Europa bland europeiska socialdemokrater som ju grundade NATO och byggde ut EEC. Va? Så att, men sen förlorade väl Palme. Han hade ju inte riktigt den ställningen i partiet på den tiden. Att han kunde sätta sig på dem som likt Erlander då till slut valde när det var det, metalltalet 63. Att ställa Sverige utanför den här 61, den här europeiska. Annars hade det varit en naturlig tanke med tanke på det intima socialdemokratiska samarbetet i Europa. Med starka socialdemokratiska partier i Tyskland och England och Frankrike att Sverige hade sagt sig Erlander och Palme och stora delar av partiet att det våra partikamrater gör i Europa, det ska vi också göra. Håller du med om det, Mikael, att det bara var ett regeringssammanträde bort att Sverige skulle bli ett NATO-medlem? Nej, det tror jag inte alls, därför att finnarna kanske sa något annat. Norge som ändå hade varit neutrala och misslyckats med det under kriget, där var det ju en väldig debatt inom Arbeiderpartiet om man skulle gå med i NATO eller inte. Jag tror att man av partiegoistiska skäl inom socialdemokratin var skeptisk. Sen var det också så att det fanns en föreställning att om man gick med i NATO så skulle man, det var nödvändigt med amerikanska baser. Erlander ger ju ett uppdrag att till försvarsstaben räkna på vad skulle det kosta, jag tror det är 48, och hur jobbigt skulle det, eller vad skulle det kosta amerikanska baser. Och då var man rädd att man skulle bli första krigsmålet i en stor konflikt. Sen var det ju så att Norge och Danmark gick med förbehåll. Det blev inga amerikanska baser i Norge och Danmark. Så att det var också att man var lite okunnig på svensk sida om vad det här med NATO-medlemskap skulle innebära. Sen tror jag Östen Lundén säger en ganska klok sak någon gång då 48-49. Han säger att orsaken till att vi höll oss utanför kriget må ha varit vilken som helst. Men svenska folket tror nog gärna att det var neutraliteten. Så att det var en väldigt massa invanda föreställningar man måste bryta då. Och varför skulle man göra det? Men det var ju en ganska bekväm position. Därför man lyckades ändå, de här skandinaviska försvarsförhandlingarna, vilket jag visade, de ledde ju ändå till det partiella samarbetet, det hemliga samarbetet med Norge och Danmark. Och så visst fick man då räkna ändå med att man skulle få stöd från västmakterna. Därför att Sveriges strategiska läge gjorde ju det att,
att det var helt enkelt västmakterna hade inte råd med att Sverige föll i sovjetiska händer i ett stort krig. USA hade ju sitt finger med i spelet vad gäller många av de här ländernas säkerhetsarrangemang. Och som du sa tidigare så ville man inte att Sverige skulle skaffa atombomb. Men det var senare. Ja, just det. Men vet man någonting om ifall USA tyckte att Sverige skulle gå med eller inte gå med? Ja, så Matthews hette ju den amerikanska ambassadören på 40-talet. Han var ju fullkomligt rasande på de här neutralist. There's no such, eller the only cure for neutralism is isolation. Alltså vi skulle isoleras och straffas. Men sen kommer ju då skiftet 52. När amerikanerna inser att det är bättre att Sverige, att vi hjälper Sverige under hand så att säga, och kanske också med tanke på, som du nämnde, Finlands situation, att det var en bra lösning det här, att de visste ändå vad de hade, Sverige och Eisenhower. Ett av Eisenhowers allra första beslut 53 är att i hemlighet förse det svenska flygvapnet med 90 dagars flygbränsle och smörjoljor på det att det må kunna användas på för oss fördelaktiga sätt, som det står i beslutet. Så att amerikanerna visste nog vad vi hörde hemma, och ryssarna också. Därför ryssarna hade ju fått ta del av, genom Wennerström, hela de här skandinaviska försvarsförhandlingarna. De hade ju samlat översättare från hela Sovjetunionen för att kunna översätta den här norska, danska och svenska text som Wennerström hade lämnat över. Ulf, hur mycket handlingsutrymme hade Erlander och Palme-regeringarna? Alltså när det gäller NATO-medlemskap och handlingsutrymme där, det som Mats säger, att det fanns ju inget uttalat NATO-motstånd, men det beror ju på att det var ingen politisk fråga i Sverige. Det fanns ju ingen drivande politisk kraft som drev frågan om att Sverige skulle söka medlemskap i NATO. Och då var det också svårt att mobilisera, och det förklarar ju också att det inte fanns något uttalat motstånd mot en sådan linje. Det är lite grann en pendankdebatten idag, där vi har ju ett eller två politiska partier i riksdagen som ju vill att Sverige ska söka medlemskap i NATO, men driver inte frågan, och då påverkas inte heller opinionen, utan opinionen står ju still. Det är en av de mest stabila, i vår fluktuerade tid så är just NATO-opinionen en av de mest stabila frågor, och det beror på att det inte finns någon kraft som på allvar driver frågan. Men det var ett sidospår. Vänta bara. När det gäller, du förstår passningen i alla fall, när det gäller handlingsutrymmet, i en krigssituation så är det igen att det beror helt och hållet på hur kriget skulle utspela sig, och därför är det väldigt svårt att uttala sig om. Jag tror också det är viktigt att komma ihåg att visst visste statsledningarna om det här. Det är självklart. Och visst visste Sovjetunionen om det här. Men Sovjetunionen kunde uppfatta Sveriges västsamverkan på två sätt. Det positiva ur Sveriges del skulle vara att Sovjetunionen gjorde samma bedömning som svenska statsledningen. Det vill säga, det här är en reservstrategi. Den kommer bara att igångsättas om den typen av situationer uppstår. Och vi har förståelse för Sveriges situation. En mer negativ tolkning, det vore ju om man såg Sveriges nära västsamverkan som att Sverige ideologiskt, politiskt, ekonomiskt och kulturellt egentligen var en del av västvärlden. Och hur troligt var det då att den svenska neutralitetsviljan, om kriget kom, skulle kunna upprätthållas? Att man moraliskt, ideologiskt skulle kunna argumentera för att Sverige stod neutralt i ett sådant krig. Det skulle ju kunna påverka en mer aggressiv sovjetisk politik mot Sverige. Och där ger källorna från Sovjetunionen olika svar. Svenska västsamverkan uppfattades olika av olika sovjetiska regeringar vid olika skeden. Det som är dystert ur svensk synvinkel är möjligen att i tider av avspänning, där tenderade Sovjetunionen att tolka Sveriges västsamverkan positivt. Men när det var kallt läge och det var spänning i det internationella systemet, då tenderade Sovjetunionen att se mer skeptiskt och kritiskt på Sveriges västsamverkan. Ja, det är klart man hade gärna velat vara med när Erlander träffade Kekkonen och andra finska politiker. Ni som har läst litteraturen kanske vet vad finnarna sa också. Men det är klart att vi då som nu så påverkas vi mycket starkt av vad Finland säger. Och man tänker på läget efter andra världskriget då. För de som är lite yngre, det fanns ju också en beundran för den segrande sovjetstaten i andra världskriget. De hade goda valresultat i demokratiska val i de sovjetvänliga partierna. Vi hade förhandlingar med Ryssland om handelsavtal under Gunnar Myrdal. Vi vågade inte ens fråga var Raoul Wallenberg hade tagit vägen. Vi hade baltutlämningen.
man kan göra en ganska lång lista på saker som, det är klart att det var en annan tid och vi hade ett annat förhållande till Ryssland, Sovjetunionen, än vi fick senare under det kalla kriget. Om det spelade någon roll för NATO-medlemskapet eller inte, jag var inte ens född. Så jag vet inte. Vi har en väldigt namnkunnig publik och jag kommer alldeles strax öppna för frågor. Men jag tänkte först på att vi skulle politisera det vi har talat om nu. Och vi tar borgarna först och sen tar vi Socialdemokraterna. Och då undrar jag, om man som ni då, ganska samstämmigt ändå, ser honom som en god patriot, som en god försvarsmän, som är till och med är beredd att skjuta till så mycket miljarder så att vi ligger på fjärde plats i världen, som en brinnande antikommunist, som en god amerikan, och som en person som anslöt Sverige till NATO på det sättet som Sverige kunde vara med. Varför har borgerligheten aldrig gett honom ett erkännande för detta? Nej, men det var ju just det dubbla. Han gjorde en del andra saker också. Får höra Ulf först. Jag tror ju det handlar om något mycket enkelt. Vad är det viktigaste värde som skiljer höger från vänster? Det är synen på jämlikhet. Och i synen på jämlikhet, som vi inte talat så mycket om här idag, var Olof Palme solklar. Och jag tror att hans syn på jämlikhet och jämlikhetens värde gjorde det omöjligt för borgerligheten att omfamna honom. Där finns det en substantiell skillnad. Sen i frihetsfrågor och i andra frågor, där fanns det väldigt många gemensamma beröringspunkter. Men just synen på jämlikhet tror jag blev en vattendelare. Men man har, alltså, det kan inte jag minns fel, men man har ju skällt som en bannhund vad gäller hans internationella gärning också. Alltid. Ja, men jag tror att det hänger samman med synen på jämlikhet. Internationella solidariteten, det sägs ju ibland att när den svenska välfärdsstaten var färdigbyggt så fanns det inte plats för mer välfärdsstat i Sverige. Det var ju klart, folkhemmet, vad skulle hända? Folkhemmet goes international. Då skulle den socialdemokratiska jämlikhetsvisionen istället dessutom genomföras internationellt. Och att det var en viktig input i den socialdemokratiska ideologiska synen på den aktiva utrikespolitik som ledde till så starka solidaritetssträvanden med tredje världen. Så jag tror att jämlikhet och solidaritet, det går hand i hand i de här frågorna när det gäller de internationella utrikespolitiken. Eller Mikael, är det så att S inte har velat se den här sidan av honom och därmed så har borgerligheten inte heller sett den? Eller varför har erkännandet varit så svårt? Det är lite lätt att glömma bort ändå hur det var. Det vi nu pratar om, det var ju för dolt. Det var ju bara några få som kände till. Och den som antydde att Sverige hotades av Sovjetunionen blev ju angripen för antisovjetism. Det fick man inte säga. Denna träsklära, som Palme kallade det. Och än mindre att vi hade ett västsamarbete. Då blev man ju stoppad i karriären. Mm. Eller Torsten Gustafsson, centerpartistisk försvarsminister, som sa att vi kallar oss neutrala, men vi vet vad vi har hemma. Amerika är den stora demokratin. Han blev ju mer eller mindre idiotförklarad, Olof Palme, i riksdagens talarstol. Och om man läser pressklippen, det är fantastiskt att läsa. Alla liksom tycker att han är idiot och han vet inte vad han pratar om och så vidare. Då. Han var ju en av de få som visste hur det egentligen var. Och sen när det gäller då moderater och socialdemokrater, eftersom vi nu har en från varje sida, får man inte glömma att bägge partierna hade ju intresse av den här polariseringen. Vem försvarar Sverige bäst? Vem tar tillvara våra intressen? Vem är bäst på fred och nedrustning? Så de olika recept, men bägge sidor tjänar ju på de här striderna. Och de mindre partierna fick ju liksom trycktes ut mot väggarna av de här debatterna. Ubåtsdebatten och allt sånt här. Det låg i bägge de här stora partiernas intresse att ha en skarp debatt i de här frågorna, tror jag. Bägge tjänar på det. Men ja, men ändå Mats, om man tittar på ditt parti sådär, så är de ju ni är ju duktiga, vad kallar ni det för, efterhandssocialister. Där, när åren har gått så är det också kollektivavtalsfantaster. Och ni tycker skattetrycket är ganska okej när det ligger kring 49%, inte 52. Och Bildt står i FN och håller brinnande tal om kvinnors rätt och roll i krig och så. Varför är det så svårt att omfamna honom i efterhand? Jag tycker inte jag har haft särskilt svårt idag, och det var en av idéerna med det här seminariet. Faktiskt också min idé att vi skulle just tillföra detta som många yngre framförallt inte har riktigt klart för sig.
Nej, men ett svar på frågan är ju, alltså det handlar ju om olika faser i tiden och Palme som färdas ut efter en retorisk, ja, han hade en olycklig kärlek till retorik ju, som när den klyftan blev lite för stor, då var det inte liksom vår roll att omfamna och älska honom. Särskilt inte när han kallade oss för hatets och illviljans kolportörer. Tyckte väl vi kanske inte att det var det främsta, var vår främsta uppgift att berätta hur fantastisk han var. Innan du lämnar ordet vidare får man säga någonting om den här filmen. Och då menar jag inte Call Girl, utan dokumentärfilmen som var oväntat bra tycker jag. Men den fick ju liksom inte riktigt med alla saker. Och särskilt inte nu när vi diskuterar vem Palme var. Den handlar ju väldigt lite, den här dokumentären, om vapenaffärerna. Och Jan Mosander, för de som vill läsa på och komma ihåg, Jan Mosander har i sin senaste bok ett bra kapitel om vapenaffärerna på den tiden. Jag tänker framförallt på den som fortfarande lever i mitt minne, är ju kanonaffären med Bofors. Och väldigt många människor dog efter den vapenaffären. Och andra. Den filmen tar heller inte upp Mellanösternpolitiken, som ju var ett brott med Socialdemokraternas klassiska hållning till Israel och Palestina-frågan. Och det finns ju andra luckor i den här filmen också. Eftersom den är så hyllad så kanske man får vara lite kritisk och säga att man kan inte få med allt i en film. Men IB-affären också skildrar så typiskt efterhands, skildras utifrån Guillaume Bratt-problematiken så att säga, att de fängslades under Palmes tid. Det var ju liksom inte huvudgrejen med IB-affären, utan det var att man inrättade en hemlig polis i Sverige utan att, ja, vem som nu visste om det. Så att filmen är all ära, jag tycker fortfarande den är bra och sevärd, men, och vi hinner inte med alla delar av Palme här, men jag ville bara anmäla de här ytterligare frågorna. Det där är en viktig iakttagelse som bär till nästa fråga, för att orsaken till att den filmen ser ut som den gör, det är ju delvis för att Socialdemokraternas minne av honom ser ut så. Och om man ser på hans gärning så stod han ju snarare på den socialdemokratiska högerflankens sida, realpolitiskt. Men minnet av honom så är han mer då den socialdemokratiska vänsterns hjälte. Och dagens högersossar känner sig lite främmande inför hans gärning. Varför har det blivit så, Ulf? Jag tror att det som attraherar vänstern inom socialdemokratin, det är dels hans så ideologiskt färgade retorik, och det är för det andra det starka engagemanget för tredje världen och Vietnamkriget. Det är de två bilderna av Palme, och kanske också jämställdheten som han var en av de som drev i partiet. De två, tre frågorna som har satt djupast avtryck internt på honom, och därför så uppfattas han som mycket mer vänster i sakfrågorna än vad han egentligen var. Mycket. Men det gäller ju inte bara de, alltså partierna. Ett bra exempel är väl, jag reagerar också på Palme-filmen, att det var stora delar som var borta. Och då publicerar vi den här bilden av Palme i kavalleriuniform med ridstövlar på en reservofficerskurs i Skövde 1955. Han är då arbetar också hos Erlander. Och det var många läsare som hörde av sig, och jag beskrev ju de här, det vi har talat om här då, och sa att de kände, hade inte hört talas om det här, och så tänkte jag, men det måste väl ändå ha uppmärksammat. Så tittade jag på Henrik Bergens biografi då, och han är väl lite liberal och läser många liberala drag i Palme. Det är hans bild av Palme, lika som vi har vår. Jag säger inte att någon är fel, är riktig eller inte, men han kallar ju till exempel Palmes rapporter från studentrörelsen, som du nämnde, som Palme är en amatörmässig kunskapare. Det här man vill inte se, men på Palme är lysande på alla andra områden, men just när det gäller det här dolda och lite skumma, ja, då är han plötsligt en amatörmässig kunskapare. Och det lustiga är då att jag tänkte, har inte Bergen haft med den här bilden, tänkte jag. Jo, och så hittar jag hans biografi och så letar tre gånger till slut. Det finns två små bilder. Den ena är där Palme är i Prag, vilket också var viktigt för hans politiska. Och den andra, som också är den minsta bilden i boken, där hittar man den där med kavalleriuniformen. Men man vill inte se de här dragen, för att
Ja, det kanske stör den egna uppfattningen, jag vet inte. Mm. Så att det är även utanför partigängarnas krets som man inte riktigt velat se de här dragen. Bara säga att tv-versionen av filmen som kommer i jul är dubbelt så lång. Så att ja, vi får se om den är kvarstår då. Hoppas på den. Hoppas på kavalleriuniformen. Jag har också skrivit att man inte kan få med allting i filmen. Ja. Han var väl till och med i den tidens specialförband, va? Eller hur? K4 i Umeå. Ja, eller? Så Nej, han var ju vad heter det? Ryttartroppchef i kavalleriet, och med uppgiften är ju då att bedriva spaning och underrättelser företrädesvis på fientligt område. Mm. Okay. Ja, vad bra. Fredrik Segerfeldt. Tack. Ja, jag är liberal författare, debattör. Jag var 16 år när Palme dog, så jag har liksom ingen riktig vuxen erfarenhet. Men jag skulle utgå lite från det som Ulf sa om att det var solidaritet och jämlikhet som drev Palme. Och så skulle jag koppla ihop det med frågan om antikommunism och höger och vänster. För vi då som är liberaler, vi säger det första regeln är vi ska inte döda varandra, och sen kan vi börja snacka välfärdsstat. Det finns många till vänster som säger vi ska ha välfärdsstat, och sen kan vi snacka om vi ska döda varandra eller inte, va? Och det här är det som skiljer liberaldemokrater från liksom såna här, den här sortens vänster, så som Palme kramade och hade relationer till gång efter gång efter gång. Och på 80-talet, för då prata om biståndspolitiken, så var det så att 8 av 10 av de största svenska mottagarna var socialistiska enpartistater, det vill säga sådana förtryckare som Palme är hemma tog avstånd ifrån. Så jag får inte ihop bilden. Man har antikommunist här hemma av makt själva, men han gullade med dem hela tiden runt om i världen. Ja, varför gjorde han det? Kan vi svara på den frågan också? Så var det väl inte bara detta med att han ville bekämpa antikommunismen i de länderna, utan det var ju också att han hade en äkta tro på att man med bistånd kunde lyfta människor ur fattigdom. Kan man diskutera huruvida det var en korrekt uppfattning eller inte. Men det är klart att det var någonstans där han drabbades också av något som väl heter hybris. Alltså denna tanken på att Sverige som tredje vägen mellan kapitalism och kommunism också skulle spela en internationell roll. Va? Och det spillde ju på många områden som fredsmäklare sen vet inte jag. Jag tror inte han har skrivit så väldigt mycket om Afrika. Om han verkligen trodde att Ujamaa var, alltså kollektiviseringen av jordbruket i Tanzania, att det verkligen var en framstegsväg. Eller om han bara ville använda biståndet som ett medel att bygga sin egen och Sveriges position och även ge hela västvärlden en roll i de här länderna som alternativ till maoism och sovjetstyre. Många av dem tog ju pengar där de kunde få pengar, det vill säga från Sovjet och Kina också, va? Och kallade sig marxist-leninister just av detta skäl. Tack. Kort, Ulf. Ja, vi blir lätt historielösa, men den dominerande biståndssynen på den tiden var ju att bistånd kunde leda till ekonomisk utveckling som i sin tur var bra för att skapa demokrati. Så att visst, det fanns säkert en naivitet hos Palmes sida, hos många andra sidor på den tiden i synen på det här ledarskapet. Men det fanns också en tilltro som Mats inne på här, att bistånd skapar ekonomisk utveckling som i sin tur skapar demokratiska stater. Och i det perspektivet så blir också agerandet logiskt och rationellt. Det tror vi väl fortfarande i Afghanistan idag. Bakersa raden. Tack, Erik Lackman heter jag. Jag kan först kommentera den här frågan om hur många som kände till västsamarbetet. Alltså jag har skrivit om psykologiska försvaret, och i deras arkiv, om man läser de handlingarna, åtminstone med sig facit i hand, och vi visste hur det låg till, så det är väldigt svårt att säga att på den nivån kände man till det. Det är nog svårt att läsa in något annat, och där ingick så stora delar av den politiska och mediala eliten. Så att min uppfattning är nog att det var nog mer känt än i alla fall den bild som kanske förmedlas här. Men nu har ju psykförsvaret inte ingått varken i Sock eller Fox, så att det kommer en sån bok sen. Men frågan jag skulle ställa, så handlar, är det nog egentligen främst riktat till Ulf. Det handlar om att titta på den realpolitiska aspekten av Palme under den senare tiden i förhållande till Sovjetunionen. Om man då, som många trodde och många torgförde den idén att det var oundvikligt att det var
så att säga, Sovjet och kommunismen som skulle gå segrande ur kalla kriget. Att det inte var så att säga, en realpolitisk smart strategi för Sverige att närma sig den både i politisk retorik och i praktisk politik. Om det ändå var så att när det sen smäller till, eller om det inte smäller till, att de segrar sig på med fredliga medel, att vi faktiskt höll på rätt häst. Finns det något som tyder på att Palme resonerar de här termerna? Alltså, det som vi kan lägga våra förfäder och delvis oss själva till last, det var ju att kalla kriget slut tog ju nästan alla med en väldigt stor överraskning. Från vänster till höger så hade man trott att processen skulle bli mycket långsammare om och vilken sida som skulle gå. Det fanns väldigt många, många olika uppfattningar kring. Jag tror att det som präglade Palmes gärning under 80-talet på de här frågorna, det var att det kalla kriget hade plötsligt blivit mycket kallare igen. Olof Palmes aktiva utrikespolitik under Vietnamkriget, den, och det som kom därefter, den frodades ju under en avspänningsperiod mellan USA och Sovjetunionen. Då var det mycket lättare för Sverige att ta plats på arenan och spela en roll, för det hade inte lika starka, strikt, traditionellt säkerhetspolitiska, försvarspolitiska konsekvenser. Men under 80-talet, när klimatet var så kallt, då var det mycket svårare, och det gjorde också att hans utspel om kärnvapenfria korridorer och allt som diskuterades fick en mycket skarpare prägel och blev betydligt mycket mer kontroversiella. Men jag tror inte att det fanns hos hans sida mer än någon annan ledande politikers sida en tro att nu kommer Sovjetunionen att finnas för övrigt och kanske till och med ta över hela världen, och därför måste vi hålla oss väl med den. Jag tror att en politiker som tänker så orkar inte med jobbet, så att säga. Så jag är kanske naiv, men jag tror att det fanns en mer pluralistisk tankevärld hos honom och hos de andra också. Varsågod. Mm. Jag heter Mats Bergqvist, numera kollega med Ulf Bjerrel, mera tidigare diplomat. Två kommentarer, mera en fråga. Den första rör förklaringen till de svenska politikernas syn på västsamarbetet under det kalla kriget. Och i en tidigare diskussion med Mikael Holmström om hans bok på Stockholms universitet så påpekade jag, bara Robert som hörde det, för jag var nog inte med, att alltså 1940, april 1940, spelar en väldigt stor roll i det här sammanhanget. Erlander var redan då statssekreterare i socialdepartementet och ansvarig för säkerhetspolitiken. Torsten Nilsson och Sven Andersson hade påbörjat sina politiska karriärer. Och det gällde säkert kanske också Gunnar Sträng, även om han då var ordförande i Lantarbetarförbundet. I alla fall, de var väldigt präglade av den här miljön och var därför beredda att gå väldigt långt i samarbetet med väst, för att inte en gång till vi hittade på med byxorna nere vid anklarna. För det var vad som hände. Alltså, man har glömt detta att från våren 1940 till sommaren 1941 så är det den mest kritiska perioden. En av de mest kritiska perioderna i hela det svenska rikets väldigt långa historia. Och det glömmer man bort. Antagligen var väl Palme också präglad av umgänget med det här, de här politikerna. Och kanske Berger redovisar ju också att Palme redan som tonåring umgicks med på politiska plan och fick politiska injektioner redan under kriget. Den andra kommentaren bara, det rörde sig om en passant, det är om Finland. Alltså, bara hänvisa till Paasikivis dagböcker där han skriver 1948 att polisen är helt infiltrerad av kommunisterna. Mm. Det är tur att jag kan lita på armén. Det här var ju inte okänt i Sverige. Och det kommer naturligtvis en ganska viktig förklaring till att någon NATO-medlemskap för svenskt vidkommande var ju aldrig aktuellt. Finland hade ju hamnat i en fullständigt omöjlig situation om det hade hänt. Tusen tack. Robert Fågelsjö måste få replik här. Ja, också, vi har ordning här i listan. Vi har ordning här i listan. Nu är Lars. Ja, jag vill först tacka för jag tycker en mycket intressant debatt så här långt. Som födde många frågor. Jag vet flera jag skulle vilja ställa. Men jag skulle vilja ta fasta på den här senaste diskussionen om den överraskning som drabbade alla när Sovjetväldet föll samman. Jag satt i utrikesnämnden från 1982 till 2002 i 20 år. Och jag hörde aldrig någon vittna om de svagheter som fanns i den kommunistiska delen av världen förrän det hela brakade samman. Och det är ju rätt fantastiskt. Och jag har frågat, var Palme lika okunnig? Hur kan man annars förklara och få ihop detta att han var antikommunist
och kritisk mot sovjetsystemet och ända in i det sista drev avspänningspolitik gentemot denna företeelse som brakade samman av sig själv och där jag som politiker inte blev medveten om hur situationen faktiskt såg ut förrän jag kom i, det var väl 89 eller 90 års försvarskommitté och vi började få föredragningar från sovjetexperter som sa att det här är nära förestående med totalt sammanbrott. Det här är för mig ett mystiskt förhållande att Palme så länge kunde vidhålla den anpassliga linjen mot Sovjetunionen. Var han lika okunnig som jag? Det där är ju jätteintressant. Alltså man skulle kunna se det som så. Han är ju en receptiv person med ett stort kontaktnät. Känner de europeiska ledarna. Han kanske såg någonting som sen 3 år efter hans död hände. Så, och därför så siktade han på den nya värld som faktiskt kom sen. Får jag höra? Kan man förstå hans 80-tal? Det där låter som kontrafaktisk historieskrivning ändå. Att, nej, det där köper vi inte. Nej, jag är också tveksam till det hela. Jag vet inte om Kjell tänker, Goldman tänker be ordet, men du gav väl ut en bok och försökte förklara varför ingen förutsåg det kalla krigets slut en gång i tiden. Jag vet inte om du har några korta sentenser och den du vill återge oss senare i diskussionen. Jag måste få vittna. Jag var med Mikael Holmström på en NATO-resa som är anledningen och upptakten till hans bok. Vi blev gripna av vakten på NATO-högkvarteret i Bryssel för vi hade varit på en briefing hos sovjetexperten Chris Donnelly som i oktober 1989 visade alla bilder på hur den sovjetiska invasionen var nära förestående och alla Warszawapaktens kommandovägar, det var intakt alltså. För att vi, både Mikael och jag som visste att muren skulle falla och allt skulle äga rum, vi var ju lite skeptiska när vi var där och ställde som journalister då kritiska frågor. Men lät oss övertygas av NATOs sovjetgeneral in residence. Alltså. Det var en man som hade till uppgift att tänka 24 timmar om dygnet som en rysk general. Det var ju en förklaring alltså att NATO hade ju ingen anledning uppenbarligen att upplysa oss om att Warszawapakten höll på att falla samman. Mikael, sen tar vi nästa fråga. Jag bara kort beröra det här med som Mats Bergqvist, du har lika rätt då som nu om det här med Norge och det var lite det jag antydde när jag sa att det var en katastrof för den norska neutralitetspolitiken. Och det kan man ju nämna kanske att Palme umgavs mycket med Rolf Gerhardsen, bror till statsminister Gerhardsen i Norge på påskferien och så vidare. Och Rolf Gerhardsen höll också på med den norska antikommunistjakten, apropå antikommunism. Och när det gäller Palmes sovjetsyn så har jag med i min bok hur i början av de här ubåtskränkningarna så frågar ju Palme marinchefen Per Rydberg vilka som ligger bakom ubåtskränkningarna. Och då säger Rydberg, ja, vi tror att det är ryssarna, var på Palme utbrister. Ja, det är bara de som är så jävla dumma. detta om hans instinkter, hans spontana instinkter. Sen är det ju riktigt att vi hade ju anpassningspolitik mot Sovjetunionen. Avspänningspolitik. Ja, avspänningspolitik kan man också kalla det. Men vi hade ju också avskräckningspolitiken som var den dolda. Det var ju en dubbel, likaväl som vi hade ett samarbete med amerikanerna. Samtidigt som vi hade en avskärmningspolitik där vi kritiserade, regeringen ofta kritiserade USA. Som Koivisto sa att Sverige har råd att vara osans med bägge supermakterna. Det har inte vi i Finland. Där, varsågod. Tack. Få snabba och en tung. För det första, jag heter Robert Dahlsjö. Jag har forskat lite i det här och skrivit en bok om det. För det första tror jag att Erik är på någonting vad gäller synen på att Sovjetunionen var väldigt starkt och kanske skulle vinna kalla kriget. Jag vet inte vad som ägde rum i Palmes inre, men läser man hans tal så hittar man flera tal från tidigt 70-tal där
Han ser kapitalismen och det västliga systemet som en döende modell som skulle ersättas av någonting annat. Och den delade han, var inte ensam om den, delade han bland med Henry Kissinger. Läser du Kissingers memoarer ser man nästan spenglerianskt perspektiv på västvärlden. Det här var efter Vietnamkriget, oljechocken, Watergate och västvärlden hängde med huvudet. Det var den första snabba. Den andra snabba är en fråga som jag tycker att skulle vara väldigt intressant att få ett svar på. Kände Palme till västsamarbetet och i så fall hur mycket när han skrev de här olycksaliga raderna i Tage Erlanders tal hösten 59 som kategoriskt tog avstånd från varje form av förberedelser med medlem av en stormaktsallians med syfte på krigsdelens samarbete? Kände han eller kände han inte till det när han skrev dem? Men sen den tredje och den tunga frågan är hur meningsfullt är det att tala om en Olof Palme i de här sammanhangen? Och nu menar jag inte bara förändringen över tiden från den unge kavalleristen och underrättelsemannen till mannen som står på Socialistinternationalen och får folket att resa sig. Jag talar också om olika kontexter. Om man uppträdde så att säga, på Sergels torg eller man uppträdde i ett hemligt sammanträdesrum med vicechefen för CIA som råkar vara där samma vecka. Mats har varit inne på hans dubbelnatur och jag tror att det finns en del där. Och det kan också vara så att en del maktmänniskor är också risktagare. De får en kick av att ta risker. Kennedy var uppenbarligen en sån. Precis som folk tycker om att ha en hustru och en eller två älskarinnor vid sidan av och att liksom bolla med dem där. Ju fler bollar man kan hålla, desto roligare är det. Kan det vara del av nyckeln till Palmes gåta? Visste han något 49? 52? 59? Förlåt. Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Jag har skrivit en bok om Hjalmarsson-affären och min bedömning är att han visste och att formuleringarna var olyckliga. Sen har de här formuleringarna blivit en metadiskussion i sig som vi kanske inte ska väcka här. Huruvida det är som neutralitetspolitiken skrev i en formulering att det var en, om det var en, var det medvetet felaktig bild eller om det var en, som jag menar, medvetet mångtydig formulering. Men det, den diskursen kanske inte vi ska fördjupa oss i här och nu. Men att Olof Palme kände till huvuddragen i detta, det tror jag i alla fall. Ja. Och ni håller med om det? Eller? Ja, det var ju en lögn. Mm. Men just den här metodiken har ju gått igen sen, alltså Erlanders, det var ju Erlanders favoritgren. Han gick till de borgerliga partiledarna och berättade grejer hur det förhöll sig med NATO-samarbetet och sen en kvart senare gick han upp i kammaren och skällde ut dem för brott mot neutraliteten i inte bara Hjalmarsson-affären. Jag tror det är Tommy Möller som berättar om, han intervjuade Gunnar Heckscher innan han dog i en bok där han just berättar om väldigt störd Heckscher var över detta dubbelspel och tyckte att Erlander var en fähund. Va? Men höll tyst om det därför att han hade ju fått hemlig information då, så skulle man inte ha en öppen strid om detta. Ja, och dubbelheten, det är ju väldigt svårt att reda ut på så här kort tid. Men, ja, det är min tes som jag har drivit här. Mm. Då menar jag kanske inte i psykologisk mening, utan det jag talar om dubbelheten är ju dubbla roller. Och att använda utrikespolitiken som inrikesmedel. Va? Jag kallar hela politiken en dubbelpolitik där man sa en sak till svenska folket och gjorde något annat. Och det är väl naturligt om statsministern också återspeglar det. Fast det inte det grejen med att vara svensk och vara dubbel på det viset. Eller? Ja, tack. Jag heter Magnus Haglund. Jag har haft anledning att följa en del också av det här. Jag är reservare numera i flottan eftersom jag har gått i pension. Jag har studerat kalla kriget-perioden och en dag så bodde jag dessutom i USA. Och när jag berättade att Palme hade sagt att han blev socialist därför han hade gått på Kenyon State University i Ohio, då skrattade vederbörande gott, för han hade gått där också nämligen. Och den enda som var känd av de som hade gått ut ifrån det universitetet i övrigt, det var en som hette Maynard Hasselquist, som hade varit en av de mest stockkonservativa domarna i högsta domstolen i USA. Så att det skulle vara någon som kom med liberala eller socialistiska synpunkter från Kenyon State, det skrattade han gott åt. Jag kan bara relatera det. 48 så blev Palme utnämnd till fänrik i kavalleriets reserv. Nämligen den 1.11.1948 har jag kollat i svenska arméns rulla, som det heter på den tiden då. Varför utnämndes han den 1 november och inte
den 1 september som alla de andra, hans kurskamrater. Det är något fel här alltså. Och jag tror att det är någonting som indikeras här, och det kunde vara intressant att få reda på om det är någon som känner till detta. Sen har jag en liten bit också, det, eftersom jag var i Bosnien så har jag sett också hur den neutralistiska rörelsen utvecklade sig under kalla krigets avslutande delar. Där befann sig alltså Tito, Nasser och Castro och vem det var från Indien kommer jag inte ihåg, och Palme tillsammans och bildade den neutralistiska rörelsen. Min tanke är att fanns det någonting som han kunde tänka sig att komma ifrån den neutralistiska rörelsen, så var det just med de här figurerna i deras palats överblickande det Adriatiska havet. Ja, det låter som Sveriges variant på Obamas födelseattest. Dessa datum, men är det någon som... Nej, jag tror det är väldigt svårt då. Du får fortsätta forska på det. Så... Vi hade en fråga här om han ändrade sin neutrala inställning. Kan det ha koppling till det här neutralistiska? Jag har inte tänkt på det ur det perspektivet, så att nej, jag har ingen uppfattning om det. Det ska fundera vidare. Varsågod. Tack, jag heter Sten Hove Kristensen och är pensionerad UD-tjänsteman. Jag har en fråga som rör amerikanernas syn på Palme, och den är kanske främst riktad till Mikael. Vi hörde ju här, det var någon här som talade om Palmes kärlek till USA, men den kärleken var ju, så vitt jag förstår, ända till dess han omkom, eller ens han dog, var den obesvarad i högsta grad, tycker jag. Men både i State Department på Sverigedesken där var man oerhört kritisk mot Palme. Och jag minns där när Palme hade fått det här hedersdoktoratet då vid Kenyon College och skulle till USA, så trodde man ju från svensk sida att man skulle kunna återknyta förbindelsen till USA. Han skulle bli mottagen i Washington och förbindelserna skulle normaliseras. Och amerikanerna var ju inte alls intresserade. Nu kommer då min fråga framförallt. Det är, när man talar om det här dolda samarbetet, ser man det främst då, eller såg man det främst då som en svensk sak, och att Palme kanske till och med var ett hinder för det? Med tanke på, jag menar, i State Department åtminstone måste man ju ha känt till, och i Vita huset måste man ju ha känt till det här dolda samarbetet. Och ändå var man så uppenbart fientlig mot Palme. Tack. Mikael? Ja, alltså, Amerika är ju ingen monolit, lite som Sverige, men det är olika maktgrupperingar och det är olika departement och det är olika partier, och det växlar ju vem som har makten på ändra stället. Jag tror att Vietnamkriget och så, att han var ju, jag tror till och med det finns uppgifter om jag för mig någonstans att några på Pentagon hade Palme som piltavla. Så han var inte omtyckt. Men det fanns ju de, och jag skildrar det rätt så ingående i boken, de som visste om det här samarbetet, de såg ju till att Sverige fick de vapensystem och så vidare. Och en amerikansk strateg, Camby, säger ju att Sverige var hard-nosed. Alltså det var ju uppskattande för att vi hade ett starkt försvar och så vidare. Och det gäller Palme också, säger han. Och det bygger han givetvis på. Det tror jag inte är något som han säger för att vända mot mig. För han är ju, står nog väldigt långt ifrån Palme politiskt. Mitt intryck. Utan de få som kände till det här, de visste nog vilken roll Palme spelade. Men det var ju inte långt ifrån alla. När Weinberger, amerikanske försvarsministern Caspar Weinberger, 81, som första amerikansk försvarsminister besöker Sverige, det är det som gör det möjligt att bygga JAS senare, då är ju Richard Perle, som är ju då republikan långt till höger, kallas ibland mörkrets första, han var emot den här resan. Kuppas egentligen igenom den här översten, generalen Bowman, som är rådgivare till Weinberger, och när Fred Ickley heter han väl, och Pearl, de två hökarna i Pentagon är borta, då kuppar Bowman igenom den här resan till Sverige, och Pearl kommer med och tror då att
att han kommer mötas på Arlanda av en demonstration mot USA med Olof Palme i spetsen. Men nu utvecklas det inte så, utan istället blir det en gala middag där Pearl får Palme vid den här middagen, och det utvecklas inte alls så, men och Pearl är då, driver ganska hårda förhandlingar med Sverige, och den hela den amerikanska delegationen åker runt och tittar då på, fast Pearl har fått ett särskilt program, åker runt och tittar på våra då moderna kustartillerikanoner, ni vet, i tre våningar nedsprängda i berget som vi nu har fyllt igen med betong, och våra flygbaser och annat, och blir oerhört imponerad av det här svenska försvaret, och Palme, när Palme-regeringen tillträder, det är också ett hemligt möte på Arlanda med Anders Thunberg, Olof Palme och ordföranden i ett viktigt senatsutskott som bereder väg då för JAS-affären. Så att det beror nog helt ordet på hur mycket man visste och vilken syn man hade på Palme. Mike? Tack, Mike Finnerstedt, jag kommer från Kungliga Krigsvetenskapsakademin. Jag har en fråga främst till Ulf. Du pratade mycket om solidaritet här och Palmes betoning på internationell solidaritet och liknande. Och det stämmer ju det du säger med all säkerhet, men samtidigt så låg ju den solidariteten på ganska bekvämt avstånd från Sverige. Det gällde ju Kuba och Nicaragua och Vietnam och så. Och den politik som vi bedrev här hemma på den tiden var ju väldigt hårdnosat realpolitisk, för att använda Mikaels termer. Och det var ju en form av isolationism egentligen. Vi skulle klara oss även om resten av världen runt omkring oss brann ner. Men nu har vi bytt den politiken sedan 2009 och har nu en solidaritetsförklaring som även, vad jag förstår, Socialdemokraterna har accepterat. Och den säger då att vi ska aktivt lägga oss i de konflikter som uppstår i Norden och i EU-länder, särskilt i vårt närområde. Och då skulle jag vilja fråga dig som socialdemokrat, vad skulle Palma tyckt om den nya svenska solidaritetsförklaringen från 2009? Jag får jag börja med att ifrågasätta din verklighetsbeskrivning kanske. Eller inte ifrågasätta, men man ska komma ihåg den tiden. Det är ju helt, alltså, vi kommer hela tiden tillbaka till det här, Palmes kombination av å ena sidan statsrealismen, Sverige främst, Sveriges säkerhet, och som vår bok heter, världens fred. Att han inte såg det här, och det kanske är ett mänskligt drag, att man försöker kombinera ett egenintresse med ett allmänintresse. Vem gör inte det? Vem försöker framför allt inte formulera sitt eget egenintresse i termer av allmänintresse? I den bästa av världen gör vi det medvetet, för de flesta av oss gör vi det nog omedvetet och självklart. Och man kan naturligtvis tolka den svenska utrikes- och säkerhetspolitiken också i de termerna. I Europa, Sverige som neutral småstat, en ganska traditionell avvaktande roll med betoning på maktbalans. Medan tredje världen, frågor som inte berörde stormakternas konflikt lika mycket, lika nära, där fanns det utrymme för den aktiva utrikespolitiken. Där fanns det utrymme för en mer värdeorienterad politik, om man så vill. Så tolkar jag varför engagemanget i huvudsak fokuserades på tredje världen och mindre på händelseutvecklingen i Europa. Vad det gäller solidaritetsklausulen så tror jag att ingen har egentligen benat ut vad den egentligen betyder. Den ges ju väldigt olika betydelser av vem som tolka den. Det finns de som menar att den är mer bindande än artikel 5 i NATO-fördraget. Att NATO är ingenting jämfört med den solidaritetsklausul som Sverige här har undertecknat, och sossarna har inte ens märkt det, så att säga. Det är en tolkning. En annan tolkning är att solidaritetsklausulen säger ju egentligen ingenting annat än att vi inte ska vara passiva. Och vad innebär då inte vara passiv? Det kan också innebära precis vad som helst. Och eftersom det är en klausul som aldrig har prövats och aldrig har någon form av legitimt uttolkats, så tror jag inte att det går att säga så mycket mer, men jag tror att Olof Palme hade tyckt att det här var ganska bra, givet att den ger en viss handlingsfrihet som han också uppskattade. Hur hade han tolkat den då? Han hade nog valt att tolka den på ett sådant sätt så att den gav Sverige så mycket handlingsutrymme som möjligt att givet situationen kunna anpassa balansen mellan solidaritet, gemenskapt, allmänintresse och Sveriges statsintresse. Och det tror jag han hade aktat sig väldigt noga för att formulera distinkt hur den tolkningen skulle se ut. Så att även hans tolkningar tror jag hade varit så mångtydiga att det hade gett utrymme för det handlingsfrihet som han ansåg bäst tjänade Sveriges intresse och världens fred. Sådana här resonemang är ju ohyggligt svåra. Men om Estland hade blivit anfallet idag, vad tror du att han hade stått om? Då tror jag att han hade verbalt reagerat oerhört, känslomässigt reagerat alldeles oerhört. Men vad det skulle innebära för försvarspolitiken, för Sveriges militära agerande, så att säga, det
det tror jag beror väldigt mycket på hur situationen hade utspelat sig. Vad hade, där tror jag att han hade tänkt väldigt mycket på vad är bäst för Sverige i den här frågan. Det tror jag. Ja, med tanke på hans lettiska påbrå så hade han naturligtvis varit mycket upprörd över alla attacker på Baltikums frihet. Jag tror han hade sagt att ja, men det här var ju ungefär vad vi ville. Detta med solidaritetsförklaringen. Alltså. Det stämmer med ja, den del av Palme som ansåg att vi hade en roll att spela kring Östersjön och en aktivistisk roll gentemot Sovjetdiktaturen eller nu Ryssland. Han hade naturligtvis varit väldigt upprörd över den utveckling Ryssland hade tagit. Och han hade känt en mycket större frihet att prata om detta efter murens fall och Sovjetunionens sammanbrott. Mm. Men just detta att vi tillsammans med våra grannar ska försvara oss kring Östersjön, det hade han naturligtvis varit för. För han hade med militära medel försökt försvara. Absolut. Ja. Vi ska sluta klockan 19. Så att Kjell, vill du ta sista frågan? Synpunkten. Alltså Kjell Goldman, pensionerad statsvetare. Nu tror jag inte. Jag har hört till dem som har haft stora svårigheter med Palmes olika dubbelheter. Men det finns ett par dubbelheter som har kommit upp här som jag inte tycker är så märkvärdiga och som är lätt att förstå. Den ena är all enkelhet förhållande till USA. Han, under sina mest, det har jag lärt mig av Henrik Berggren, under sina mest politiskt formativa år, va, som ung man, de tillbringade han i USA. De studerade i USA, han levde i USA. Vad han sen gjorde när Vietnamkriget började, det var att han liksom blev en del av den amerikanska antikrigsrörelsen. Det tycker jag är väldigt påtagligt och väldigt lättförståeligt. Det var inte kanske klokt för en svensk statsminister, men hur ska jag säga, personligt, psykologiskt sett, så är det jättelätt att begripa. Han fortsatte sin amerikanska studenttillvaro, om man vill uttrycka det så. Good point. Sen den andra saken som jag inte tycker är så konstig, det är hans det kallades vissa anpassningar, tror jag. Anpassningsinställning till Sovjetunionen på 80-talet. Det tycker jag var, det var många som ägnade sig åt det. Det är ju det som är poängen. Det var den tyska östpolitiken han instämde i. Det var inte några udda, fantasifulla, irrelevanta personer som sysslade med detta, utan det var en stark strömning, ja, det var i världspolitiken vid till den här exempel. Tiden. Och jag vet inte, det kanske är liksom en efterhandskonstruktion, men man kan väl se det som en debatt som fördes mellan två olika idéer om hur man förändrar Sovjetunionen, så att säga. Där den ena var konfrontationistisk och den andra samarbetsinriktad. Liksom ta det inifrån. Små steg, ökade förbindelser på alla nivåer. Så tycker jag det är lätt att förstå Palmes hållning vid den här tiden. Sen är det en annan fråga då, att det var nog inte rätt. Och det visade sig sen att Ronald Reagans konfrontationspolitik var en effektivare sätt att nå målet. Men det är en annan diskussion. Ja, bra. Ja, jag tycker man ska respektera även avslutstiden. Så att vi drar ett streck. Tusen tack för att ni lyssnade och för alla goda frågor. Vill du säga någonting, Stefan? Ja, jag vill också bara säga stort tack för att ni kom och stort tack till panelen och till dig, PM, för att du ville hålla i den här diskussionen. Och medans Katarina hjälper mig här nu så vill jag säga att vi kommer naturligtvis att fortsätta prata om svensk neutralitetspolitik och svensk 1900-talshistoria. Både inom ramen för våran tankesmedja men också våran nättidskrift som heter Fri Värld Magasin, som man hittar via våran hemsida frivarld.se. Stort tack för att ni ville komma hit. Tack. Och de som vill ha en bok kan köpa några ex med mig. Tack så mycket. Tack.